Okej, okay, det är skitenkelt. Du går efter honom när han kommer ut. Vad som än händer, så du tar rygg på honom, du filmar honom, vad han än gör. Vi ska ha så mycket material på början som det bara går. Du bara följer efter, följer efter, efter. Varför då? Du ska filma börja bara, det är allt du behöver veta. Gud vad ointressant. Alltså, 2 meter efter. Säg att du är börja. Du är börja och jag är Jeppe. Men jag kan inte bara följa efter. Du bara filma börja hela tiden. Han kommer ju bli skitsur. Det är ett fritt land, alltså luften är fri. Så bara gå ungefär 2 meter efter honom. Vad han gör, släpp inte taget om hans, liksom, om fokus på hans ansikte eller på hans person. Okej? Okay? Det kan inte vara svårt att förstå. Nej, jag fattar. Så jag fattar att det är lite olustigt. Okej. Okej, vad ska vi ställa in då? Ja, vad olustigt. Vad tråkigt att du tycker att det är olustigt. Ärligt talat, vad du tycker så här, privat personligt är inte så intressant. Du är här på uppdrag och du får betalt för det här. Intressant. Ja. Så håll inte på att fråga på allvar liksom. Okej. Vad gör du? Var kommer du ifrån? Ja? Vad fan håller du på med? Va? Lägg av mig den, okej? Fan, håller du på med? Lägg ner den nu. Men vad fan är det?